ska vi berätta att senare den här morgonen som presenteras en utredning om muthärvan på Statens fastighetsverk som avslöjades av Kalla fakta. Utredningen är utförd på uppdrag av regeringen och genomförd av Statskontoret och ska kartlägga brister inom myndigheten. Det handlar om omfattande korruption inom Statens fastighetsverk som bland annat ledde till att generaldirektören fick gå. Den här rapporten den släpps klockan 9.00.